Jag vill bara prata lite snabbt här om det här med att jag har funnit Jesus. Det finns nog väldigt många där ute som tror att jag kanske har blivit knäpp eller att jag har blivit en riktig galen i Bibeln, som det heter på engelska, Bible tamper. Att min nya drog, jag höll ju på med droger förr i tiden, att min nya drog är Jesus Kristus. Att jag har ersatt det istället för vanliga droger. Det finns de som kanske rent ut sagt hatar mig nu när jag följer Jesus. För det är så att när man börjar följa Jesus på riktigt och varnar andra om sanningen, så finns det alltid de som inte gillar att höra det. Folk vänder sig ifrån en. Och så det har jag märkt att det har skett med vissa personer. Så jag vill bara tala om till er alla där ute att jag har funnit Jesus. Och en vacker dag, jag hoppas att det inte blir för sent, så kommer ni förstå varför jag sprider ordet till alla jag har möjlighet att sprida det till. Ni kommer förstå att Jesus finns på riktigt. Folk kommer se att jag har rätt. Folk kommer förstå, av de som inte valde att ge sina liv till Jesus, de kommer förstå att de borde lyssnat på mig eller andra som spred ordet till dem. De kommer förstå att nu är det kört, nu kommer Jesus kasta mig i helvetet där jag kommer brinna i all evighet. Varför vill jag inte tro på sanningen? Tror ni verkligen där ute att jag skulle byta ut mitt liv som jag älskade att leva för mig själv? Jag älskade att ta droger, jag älskade att göra det jag ville göra. Jag älskade att spela våldsamma TV-spel. Jag älskade att leva mitt liv för mig själv helt enkelt, så som de flesta där ute älskar att leva sina liv för sig själva, så som de själva vill leva sina liv. Tror ni att jag hade bytt ut det mot en sagofigur? Mot en person som kallar sig Jesus, som faktiskt inte finns på riktigt? Aldrig! Jag vet att Jesus finns på riktigt. Han har uppenbarat sig för mig flera gånger och jag kan känna hans närvaro hela tiden, för jag har fått den helige anden som gåva. Folk där ute kommer se att jag har rätt. Alltså ni där ute som inte tror på mig. Ni som tror att jag pratar dynga. Ni som tror att jag har gjort alla de här videosarna på YouTube för ingenting. För en sagofigur. Ni kommer förstå på domens dag att det jag sa var sanning. Om ni inte gör det innan, jag hoppas och ber till Gud att ni kommer förstå att Jesus finns på riktigt. Och till er där ute, ni finns som hatar mig. Jag vill bara tala om till er att jag älskar er. Jag älskar alla. Jag har inget hat i mig längre. Det hade jag förr innan jag levde för Jesus. Men nu är jag fylld av kärlek. Och om någon är emot mig så spelar det ingen roll. För vem kan vara emot mig om Gud är för mig? Gud vill att jag sprider ordet till andra. Gud har sagt att jag måste sprida ordet till alla, liksom, annars hamnar jag i helvetet. Så att när jag får möjlighet så gör jag det. För det Bibeln säger att när man får möjlighet, både när det passar sig och inte passar sig, så ska man sprida ordet. Och det är någonting jag försöker eftersträva. Mitt mål är att komma till himlen, så jag har bytt ut mitt liv för att leva för mig själv till att nu leva för Jesus. Så att jag bekänner Jesus till andra människor, för om jag inte gör det så kommer han inte bekänna mig inför Fadern i himlen och änglarna på domens dag. Då kommer han förneka mig. Om jag förnekar honom så kommer han förneka mig. Och det vill jag inte. Så jag vill bara tala om till er alla där ute som inte tror på det jag säger. Var inte en dåre, tänk om. Tror ni att allt det här som existerar kommer från ingenstans? Om ni tror på att en Gud finns, så ska ni veta att Jesus är Gud. Han är den sanna guden. Så ge era liv till Jesus. Och
förr eller senare, ni som inte tror på det jag säger, ni kommer veta att jag hade rätt. När ni står där framför Jesus och ber honom förbarma sig över er, om ni inte har omvänt er innan, för då kommer ni bli räddade. Men annars på domens dag kommer ni säga att Jesus, snälla förbarma dig över mig, snälla släng mig inte i helvetet. Och jag borde trott på Jimmy och alla andra som tog upp sanningen till mig. Tänk om redan nu börja tro på Jesus innan det blir för sent.